Tja! Tjena! Hur är läget? Det är strålande. Strålande, vem har vi framför oss? Stefan heter jag. Vad tänker du sjunga idag för att bevisa för oss att idag det ska vara så? Idag tänkte jag sjunga en gammal funklåt med Temptations som heter Shaky Ground. Varför har du valt den? Den är inte ny. Det är jäkla ös i den. Okej, men den är inte särskilt ös. Ny. Vad sa du? Den är inte ny. Nej, men den är bra. Jag kan bevisa riktigt bra kapacitet i rösten. Plus att det är en riktigt drivig, nice låt. Du vill visa trycket. Oh, high five! Då blir jag övertygad. Om du kan leverera på den låten, då låter det faktiskt spännande i sådana fall. Okej, vi får väl se. Varsågod, Stefan Persson. Tack. Lady luck and four leaf clovers. One is this hurt I feel all over. My life is one special occasion to living up with the situation. 'Cause I'm standing on shaky ground ever since you let me down. 'Cause I'm standing on shaky ground ever since you let me down. Jag skulle kunna köra, nu har jag tyvärr bara gamla låtar med texten i huvudet. Jag skulle kunna köra Hard to Handle Mode is Reading. Då kan jag visa på bra kräm. Mm, ja, du kör vilken låt du vill, jag vill höra någonting annat än det här. Yep. Baby, here I am, I'm a man that's on the scene. I can give you what you want, but you gotta go home, eh? Said I forgot some good old loving, but I got me some in store. When I get through throwing it on you, you gotta go back for more. Stefan. Det var för teatraliskt för mig. Okay. Teatralt blir teatralt. Det just när det försöker vara någonting som du inte kan vara. Mm. Så att för mig, om vi skulle rösta, så är jag ganska bestämd med mitt nej faktiskt i år. Tack för att du sökte. Tack. Det ska du se för. Ha det så bra. Tack. Anna.